Det är Mulle. Och får lite fina vågor och surf. Sista dagen i Sverige innan vi åker över till Danmark. Tid att vaxa brädan lite. Alldeles ny bräda. Det är pappa time. Var är vi någonstans nu va? Var var vi någonstans? Pappa kör bil. Mamma kollar kartan. Och nu börjar vi köra söderut snart. Lite först över till Jyllandskusten och sen börjar vi köra söderöver. One night to be confused. One night to speed up truth. We had a promise made. For hands and hands. Both under influence. We had a divorce. To know. Balans, ja, surfa. Är du med? Nu kör vi! One night of magic rush. The start of simple touch. One night to push and scream. Noah, vad ska vi göra idag? Bada. Och vad ska du lära dig? Aktiemö. Yes. Och glasögon. Var det för mycket luft? Här står vi för kvällen. Och sover redan. Vi har ätit kvällsmat. Noah och jag ska ta ett litet kvällsstopp. Hej. Är du vaken? Är du glad i stolen? Det tog en timme att ta sig ut till Hamburg. Nu kör vi längs någon liten väg, längs Elbe. Vi fortsätter ut mot kusten, mot Holland. Det hade det mesta rätt ut när vi åker bil. Nu filmar du direkt. Jag ser det, nej. Ja, du tittar på dig själv där och så filmar den från andra hållet. Ja, kolla, ska jag visa. Här går vi. Så här kan man hålla den. Var är vi? Nej, vi är i Amsterdam! Och vad ska vi äta här då? Bananpannkaka. Nej, inte bananpannkaka, vi ska äta falafel. Med vad för någon sås? Kommer du ihåg? Knoflauksås! Mm, pappa monster. To call for a hatch of a Tjena. Idag är det den 5 september. Vi har varit iväg ungefär 1,5 månader. Det var en stund sedan jag filmade och pratade. Jag tänkte det var dags att göra nu när jag fixar lite käk. Vi åkte över gränsen till Frankrike igår kväll från Belgien. Så vi är precis bara vid första stan efter gränsen. Om ni följer vår blogg och vår Instagram. På Instagram så postar vi dagliga uppdateringar hela tiden. Med bilder på vad vi gör. Följer ni bloggen dessutom så vet ni att vi har lagt ett blogginlägg igår med massa text. Vi beskrev lite vår vardag och vilka problem vi har haft sista tiden egentligen med att hitta vatten och sovplatser och så vidare. Annars är det ju toppen för det mesta. Vissa dagar känns det mindre bra, vissa dagar är helt fantastiska.
om dagarna det känns mindre bra är det väl om dagarna mamma och pappa är lite stressade för att vi inte riktigt känner att vi hinner med. Vi har ju jättemycket tid ändå, så vi har absolut inget att klaga på. Men konstigt nog så känns det ändå som att även fast vi har hur mycket tid som helst, så vissa dagar känns som att vi inte har någon tid alls. Nästan mindre tid än vad när vi jobbade och lämnade på dagis och hämtade och fick ihop vardagarna. Så hinner vi ändå med ännu mindre nu. Helt konstigt. Jag försöker multitaska och laga mat samtidigt. Inte riktigt min starka sida. Så vi kanske får avsluta här. God morgon, Nonny. God morgon. Oj vad vi pratar. Hej. Är du på toppenhumör? Har du ätit frukost? Vi har Odd, vi har mamma. Sen har vi ett spöke. Åh nej, vart tog Noah vägen? Och där var hon. Jag trodde det var ett spöke. Och vi har Kaja som är sugen på ost. På mammas macka, ja. Jag ser. Där, ja. Mm. Kaffe. Pappa. Vi står i... Jag vet faktiskt inte vad det heter, Noah, där vi är. Jag har ingen aning. Vi är i Frankrike, men jag vet inte vad stan heter. Nej, vet du vad? Vad tror du, Noah? Nej, så heter det inte va. Vi får kolla sen, vi får återkomma. Får se spöket igen. Anna, idag är det den 10 september. Solsken, det börjar bli lite varmare igen. Vi flyttar oss söderut längs Frankrikes kust. Vi ska flytta oss ännu mer söderut. Det blir lite varmare ju längre söderut vi kommer hela tiden. Det var helt fantastiskt här i Frankrike om man kunde parkera vid stranden igen utan att bli bortkörda. Och massor med platser man får lov att stå. Där det till och med står att här är reserverat för husbilar. Det är inget snack om saken. Frankrike regerar. Belgien och Holland suger när det gäller att parkera husbil. Over and out. Här. Jag bottnar här. Var är vi någonstans nu idag? Ute på sjön. Ute på sjön. Vi är på äventyr. Mamma och Noah hittar första lagunen. Så går vi till, nu är vi till den andra ön. Ja, dit ska vi. Det är vårt mål. Och då kan inte vi, men vi kommer över till andra sidan ön. Med båtarna. Och vad har vi sett på vägen, Noah? För första gången. Delfiner! Wow! Såg du den? Snart. Noah och jag paddlar med delfiner idag. Där ser ni då. Ser ni delfiner? Heja Odd! Heja Odd! Heja Odd! Spring då Odd! Heja Odd! Heja Odd! Heja Noah! Här kommer upptåget! Här kommer upptåget! Här kommer upptåget! Här kommer upptåget! Så ser han också. Och ni har surfat? Vi har surfat på morgonen. Pappa fick en morgonsurf. Och sen så gick vi upp. Och sen så tog du och jag en surf nu, eller hur? Och nu är vi ute på lite äventyr längs stigen. Se vad den tar oss upp på höjden. Supermysigt, eller hur? Eller hur? Precis så sa pappa. Helt rätt. Du är så bra på din engelska. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, four hands and then away. Both under influence, we had divine to know what to say. Mind is a race away, to call for hands of above.
call for our hands up. Det måste ju bara så ett slag för ställplatserna i Frankrike som nästan alltid är gratis. Så kan man stå så här, tömma vatten, fylla på vatten här. Inga problem. Havet där borta precis på andra sidan häcken. Jag vet inte om man ser det här. Det ser långt ut på GoPro-kameran, men det är inte så långt. Tummen upp för Frankrike. 10 poäng av 10 möjliga, helt klart alltså. Hallå familjen. Hej. Hej. Vi köpte en sup till ju, på Decathlon, så att vi kan supa allihopa tillsammans. Jag håller ihop. Vänta, vi tog fel. Vi får göra så här.